Asiatisk mat är en stor favorit hos Bibben, helst thai. Men att köpa hem mat från en thai-restaurang eller äta ute är en riktigt stor utmaning. Det finns ofta mycket socker i maten och det är där man minst anar det. Rätterna kan vara mycket feta och det vita riset jobbar som en kolhydratraket. Det blir svårt att balansera blodsockret. Här kommer ett enkelt recept på ugnsbakade kycklingdelar i en härligt krämig kokoscurrysås. Och man kan ju själv reglera kryddningen. Att låta ugnen jobba med huvudnumret medan man gör goda tillbehör är väldigt smidigt. Välj några med nyttiga fibrer, gärna med vackra gröna färger som kompletterar kycklingen. Till exempel ärtor, gröna bönor, lite lättstekt spenat eller morötter. Jag tänker, lite mer roliga grönsaker ger ett mycket jämnare blodsocker. Till curry så vill man ofta ha ris. Vi väljer helst en fullkornsvariant. Till det här behöver vi 600 gram skinn- och benfria kycklingbitar, cirka 1,5 matfylld currypulver eller färdig currypasta på burk. Röd curry ger en mer thailändsk smak, det är också jättegott. En burk kokosmjölk, saften av en halv citron, salt. Värm ugnen till 175 grader. Lägg kycklingdelarna i en ugnsform och gnid in dem med salt och currypulver eller currypastan. Pressa över citronsaften. Vispa om kokosmjölken så att den får en jämn konsistens och häll över kycklingen. Ställ in i ugnen och tillaga i cirka 40 minuter. Jättegott!